Då gör vi ordning för en repetition till. Idén att starta en ny följetong efter lösa förbindelser hade funnits länge. Det bollades lite olika idéer på kanalledningen vad det skulle vara. Det fanns också förslag från olika författare. Sen kom vi ganska raskt in på, det var Bosse Renberg som kläckte idén om att vi skulle skilja ett varuhus. Därför att ett varuhus ansåg han och vi också var en väldigt bra gemensam nämnare. Ungefär som oljan i Dallas. Kruxet för mig då var rent spontant när jag hörde varuhus. Tänkte jag, herregud, det är ju ett jättebygge. Och hur ska man klara det? Ska vi ut och jaga konkurshotade små varuhus där vi kan dra in med hela gänget och vara på plats, så att säga. Men väldigt snabbt kom vi fram till att för att klara det här så var vi ju tvungna att gå in i en studio och använda trekamerasystemet. Kom. Nej, jag ser det när du går förbi så här. Först så går du förbi så här liksom, när du är alldeles där borta. Vänta, ska jag. Vad ska du göra? Nej, men kom nu. Jo, men så repeterade vi. Ja, just det. Men ska du göra något? Ja, Rickard eller Ulf. Ulf helst. Så du är ju inte utlånad från skärkdisken på ett varuhus då? Nej, det är jag inte. Vad har du för bakgrund? Ja, jag är skådespelare. Sen 10 år tillbaka ungefär. Gick scenskolan då 1979, var 30 år när jag började. Hur är Rickard här nu som du spelar? Han tycks ha lite otur med kvinnor. Ja, det kan man väl säga att han har. Han har väl inte det allt för lätt med det motsatta könet, så att säga. För när det är ingenting var som det brukar, då jag är rädd, men nu efter allt som har hänt så känner jag mig mycket säkrare. När du är ute och går på stan, får du några goda råd då? Ja, jag får goda råd, eller jag får uppskattning sådär att åh, vad roligt att du och Rickard är tillsammans, eller vad tråkigt att det är slut med Rickard och sådär. Det är väldigt mycket som om folk tar det personligt, alltså som om de upplever att det är sant. Och just det där att man blir kallad för Ylva och så, som man då försöker få folk att förstå att jag heter faktiskt Görel. Bandet går. Varsågod och börja. Hur gick det till när du fick rollen? Karin Falk hade sett mig i en föreställning på Göta Lejon och tyckte väl då att jag skulle kanske passa för den här rollen, Ylva. Och så fick jag komma hit och genomgå provspelningar. Och så tog det en ganska lång tid innan alla regissörer hade beslutat sig om att jag var rätt typ då. Får du avbryta? Vi tappade ljudet. Stryk, du säger och gör precis som du vill. Så det, alltså det är som om du tyckte sanningen var något löjligt. Eller, alltså som en sanning var. Hon menar väl sanningen att hon är ärlig nu mot honom och säger att du har tagit ett jobb hos Eriksson, så då sviker du oss och den sanningen tål han inte höra. Är det inte det hon menar? Så. I det här läget kan man bara så göra en liten åkning eller så. Nej. Ja. Nej, vänta. Jo, men det är nog, men, och sen så har vi Elisabeth här. Vad är det du och bildproducenten pratar om?
Ja, vi pratar om scenerier. Ja. Hur de går, hur de ska stå, hur de sätter sig ner. För att man ska kunna lösa det på bästa sätt med kamerorna. Och eftersom man har 3 kameror inne i studion så är det väldigt viktigt hur de går så de inte blir skymda utav varandra eller ja, går fel med ryggen mot kameran och dylikt. Sen så är min uppgift att vidarebefordra det här till mina kamrater, mina 2 andra fotografkollegor under inspelningstillfället i studion. Min Jonas. Nej, säg inte min Jonas. Nej, Jonas. Och jag älskar varför har du blivit så här? Till varandra. Strunta där, varför pratar vi så här till varandra? Alltså, varför har du blivit så här, Jonas? Varför pratar vi så här? Vad sa du? Och älskar du Jonas? Ja, varför har du blivit? Älskar du Jonas, varför har du blivit så här? Ja, så stryker du. Varför pratar vi så här till varandra är borta? Ja. Min Jonas är borta. Varför har det blivit så här? Min uppgift är dels att hålla reda på klaffar. Att se till att allt stämmer när vi spelar in. Att det är logiskt. Att det går att klippa ihop när det väl kommer in till redigering. Du slipper mig nu. Jaha. Gustav och jag reser till Nice. Sen antecknar jag mycket under repetitionerna. Ändringar i repliker. Ändringar i scenerier. Och renskriver dem sen till inspelningsdagen för att folk ska veta precis hur de ska gå och göra och så vidare. Du fattar inte att det är precis tvärtom, va? Att det är jag som vill vara nära dig. Men Jonas... Vad gör en attributör egentligen? Egentligen gör en attributör allting som finns liksom att flytta på. Man ser till liksom att bilden är liksom okej. Okay. Så fort man flyttar på kameran så är attributör där och flyttar på sakerna så att det ser okej ut i bild. Va? Det är det. Alltså man går efter bilden hela tiden. Så liksom när man vänder kameran mot bilden så... Ja, så måste man rensa bort så att kameran får plats på ett annat ställe. Och sen när man ska se åt samma håll igen så gör man ju ordning med. Plus liksom att man ser till att skådespelarna får vad de behöver. Men om de går för ett bord till bord liksom och de tänder en cigarett på ett bord så måste den här tändstiga och cigaretten där. Och sen går de med ett annat bord. Så kanske de börjar äta där så måste det finnas mat där för att de ska äta. Det är sånt man gör. Många kanske undrar om det är riktiga varor som ligger i livsdiskarna, är det det? Det är riktiga varor, alltså hela när vi är nu på livsavdelningen och tacobaren bakom. Så här har vi precis allting riktigt som man kan äta av alltihopa, nästan. För att det finns så saker som är nästan 2 år gamla, så man måste veta liksom att man tar rätt, va? Så menar liksom, statisterna måste äta och skådespelarna äter ju hela tiden. Riktig mat alltså. Men ska du jobba hela sommaren? Men vi då? Inte hela sommaren, du är fint här i stan. Det kan ju jättemycket kul bli. Men Rune vill ju skicka mig på läger. Bara tönta små på läger och lande och sånt där. Där kommer din mamma. Hej. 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 Hej, Sara. Hej. Ja. Du går i skolan samtidigt? Ja. Hur går det att kombinera med läxläsning och rollläsning och sådana saker? Det går ganska bra för att jag har extra hjälp en dag i veckan med min lärare då. Och så försöker jag läsa själv lite då. Mm. Så inga problem att få ledigt från skolan? Nej. Då tar vi repetition. Vi tar det. Sen börjar jag gå tillbaks, va? Så åker vi med tillbaks. Och sen höjer vi precis när det är framme vid kaffet. Och då måste vi bort ända hit bort igen. Då så, ber vi om tystnad, repetition. Varsågod och börja. Hur kunde du gå med på det här? Jag låter dem förutmjuka mig och kasta ut mig. Har du kastat ut? Jag hade ingen aning om det här. Jag visste ju inte för fan. Jaså, du försök inte. Nej, men nu är det inte sant. De börjar tugga om det här så tycker jag faktiskt gå ut med det. Herre, jag fattar ingenting. Jag fattar inte varför du bor kvar här. Pappa ordnar ju allting åt dig. Prata inte bort det nu. Du har svikit både mig och Gustav. Jaha.
Skulle det vara bättre om jag också lämnar huset då? Du har ju ställt upp för Erikssons. Är du så säker på det? Jag har jobbat med serien nu rätt mycket de här sista 4 åren. Och det är så lite konstigt, va? Men för mig passar det att vara konstruktivt lat. Jag förbereder mig väldigt lite. Men det som sker där inne ska ske här och nu och aldrig mer. Ett annat kanske. Nej, Jonas, skärp dig nu. Du ville ha den där platsen, var det inte så? Ibland spelar man ju in en scen som alltså händer tredje dagen på kvällen. Sen nästa scen kan vara första dagen på morgonen och andra dagen på eftermiddagen och så vidare. Och det är svårt för oss att hålla reda på våra kläder och våra peruker. Det gör de perfekt här ute på kostymateljén och sminket. Står de bra? Vad ser du håret är? Det är håret då. Du kan flytta vänster, Billy. Ja. Hur ser en arbetsvecka med varuhuset ut för dig? Ja, nu har det varit så att jag har alltså varit ledig en lång period, så att, för jag har varit på turné. Och då har de under tiden skällt in mig på ett nervhem. Så att jag har varit rätt ledig från varuhuset. Men en vanlig arbetsvecka för mig i varuhuset har väl varit en 2-3 dagar i veckan kanske. Du slipper mig nu. Jaså, det gör jag. Ja, Gustav och jag ska resa till Nis. Jaha, ska det skena tag igen då? Bara bort från mål. Jag vill sitta för fan! Därför att du fattar ingenting. Du fattar absolut ingenting. Du förstår inte att det är jag som vill vara nära dig. Jonas. Varför skulle det bli så här? Det är så jävla patetiskt nu alltså. Äckla nu, du har inte brytt om mig någon gång. Jag tycker det är skoj att man inte har gjort en figur som först är ond, sen efter 4 avsnitt bara och blir så god, va, svenska modellen, va, utan våga hålla på det här. Risken med att man med väldigt mycket ser det att folk förknippar den bara med den rollen då. Att det är Kjell Panky som gör alla roller sen efter det. Och det är ju en väldigt stor risk någonstans. Så att om en serie skulle hålla på ytterligare några 100 avsnitt, då är det nog helt kört. Då får man nog tänka sig något annat yrke efter det. Ja. Så. Varsågod, börja. Ja, zagga zagga zagga, rigge digge dag, zimzelabim. Nej, titta nu gör jag det en gång till här, långsamt. Zabbi digge zagg. Och så upp här. Zagga digge zagga digge zagg. Zub zub zab zab, zik. Ja, jag vill daghem här nu istället, va? Nej då, lilla Grimpel, inte allt vad ni är på banken. Hej, kinesiska. Det här är inte den. Det är den. Titta nu på mig, jag är kines. Titta. Kamera 1. Titta. Kamera 1. Nu. Kamera 2. Nu istället, va? Nej, lilla Gimpelle. Nu. Du kanske också vill se ett trick, jag kan göra det. Nej, tack. Du, jag har sagt åt Marie. Nej då. Du måste ja. Göra ett trick, annars smockar jag till dig. Ska jag göra ett trick? Ja. Men jag kan ju inte trolla. Men du, Kjelle, jag har sagt åt Maria att sälja tacobaren om hon inte kan ordna det för sig. Det är väl 16, jag hade, då är det en repetition. Torsdag. Ja. Så jag skickar dem efter den 17. Gör det. Ska du inte göra någonting före sommaren? Nej. Lika viktigt det var ju. Men vore jag Edith, så tror jag att jag skulle... Ja, jag skulle nog bo för mig själv. Och ha tillgång både till Valdemar och Bengt. Gå ut och roa mig. Och läsa språk och grejer med Valdemar. Och vara till hans när Bengt behöver mig. Och käka lite middag då och då trevligt. Och vara en alldeles fristående kvinna mitt uppe i alltihopa. Fast då tror jag inte alls det blir. Nu
Nu blir det istället Maria och Edith som får veta att de får en kraftig hyreshöjning på sina avdelningar. Maria har i startpunkten där bestämt sig för att ha kvar baren och jobba vidare. Man kan säga att den där är mer eller mindre skriva ny, va? Men ligger Jonas bakom det här? Det gör han inte nu, va? Nej, det är senare. Det är senare. Nästa sväng. Just. Det här är, så att Eriksson och de har tagit över. Nu kommer vissa konsekvenser. En är att det blir hyreshöjning. Men Göran, du har ju skrivit några avsnitt till varuhuset. Hur har du gått till vägarna när du har författat ett avsnitt? Ja, det ska ju vara ett bestämt antal scener mellan 38 och 42. Och vad jag gör först är att jag gör små lappar på de här scenerna. Och sen försöker jag få någon struktur på avsnittet. Sätter upp dem på väggen där bredvid skrivmaskinen. Det blir vid ordbehandlaren. Och sen så ser jag ungefär hur det kan dramaturgiskt se ut. Så börjar jag. Och sen så börjar jag då skriva från början på scenerna. Och sen så ibland så får jag ju stuva om lite grann på lapparna. Vad som är viktigt är också att jag har läst igenom karaktärsbeskrivningar ordentligt. Och kan karaktärerna, att de sitter inne i mig på något vis. Att jag då kan känna mig in i Edith och Mohammed och allt vad de heter. Sen så när jag skriver själva scenerna så tycker jag att det viktiga är att veta hur scenen börjar och hur scenen slutar. Då kan det bli något, tror jag. Hur lång tid tar det sammanlagt att skriva ett avsnitt? Ja, för mig tar det väl 2 veckor att skriva den första versionen och en vecka att skriva den andra, ungefär. Men vad gör de om de höjer hyran då? Det klarar du ju inte. Bekymrar inte för dig. Du ska bara tänka på att bli bra nu. Ja. Och vi tar några saker som sjukdomar till exempel, som vi skildrar. Bengts njursjukdom här. Den har vi lagt ner mycket möda på. Vi har haft en läkare som vi har haft ständig kontakt med. Den har vi lagt oss så absolut 100% sakligt som det går att göra i de här korta scenerna. För att det är människor, det är 3 miljoner som du sa som tittar på den, och det går in, intryck från serien går in även om vi inte sitter och förmedlar fakta. Sen har vi då, när det gäller brottsligheten så försöker vi naturligtvis hålla oss korrekta vad det gäller juridiska termer och sånt där. Det är på ett lite enklare plan. Och när det gäller affärer försöker vi också att lägga det så sakligt riktigt som det går. Ja, Bengt Persson här har alltså genomgått en transplantation. Förutsättningarna var 2 missmatcher i vävnadstyperna. De immunosuppressiva medlen verkar fungera. Vi har satt in cyklosporin A och kortison. Och det verkar som om reaktionen uteblir. Hej. Nu ska jag gå in och vara elak som Eriksson ett litet tag och försörja mig. Syns. Hur brukar det gå till när man väljer ut kläder till en rollfigur? Läsa karaktären. Ja, till att börja med. Ja. Diskutera med regissören. Ja. Sen så tänker man ju själv efter hur man själv skulle vilja gestalta, och så går man ut och tittar i affären. Och så pratar man med skådespelaren hur han har tänkt sig. Precis. Lite grann. För det är otroligt viktigt att de känner att det är rätt. Att det är de i rollen och inte liksom att det här skulle jag inte gå och kläd privat, för då blir det liksom fel. Ja. Det gäller verkligen att de... Så det är ett samarbete verkligen mellan flera personer. Hur ska man vara klädd då om man ska vara den här ljuva typen? Ljuva typen? Ja, jag kan ta exempel då. Kristina Skolin har ju varit rätt tuff sådär. Varuhuschef och har vandrat nu. Och nu har hon blivit kär i en helt udda typ då, om man skulle utgå från hennes val, vad man skulle tro. I Rune då, som har sportaffären. Och hon var ju i ganska mycket kalla färger hade jag henne då, va? Och lite spetsiga former. Det handlar ju mycket om former också, fram en karaktär tycker jag. Och nu har hon fått mer pastell, lite mjukare och ändrat hela färgskala. Och jag tror man kan se att hon har blivit mjukare även i kläderna, inte bara i spelet då liksom. Margareta, Ja? Jag har funderat på en sak. Nej, men det är väl inte möjligt. Vi har ju bott ihop ett tag nu. Mm-hmm. Och vi är ju vuxna människor bägge två, och då tänkte jag att det kanske...
Det är bra så här. Ska inte ha en kommunalgrå nästuk där som matchar den här kommunalgrå skjortan, tycker jag. Det ska vi göra. En nästuk. Om man nu ska göra en riktigt grym herre som Eriksson, vad har man för utgångspunkter då? Det ligger mycket hos skådespelaren där. Det ligger väldigt mycket på spelet, för att han har ju helt normala kläder. Det är ju liksom det är väldigt bra. Och slips, ja just det. Och sen har han korrekt frisyr och så. Exakt. Ja. Där kan man ju, på en herre är det väldigt viktigt egentligen att göra. Där ligger det i spelet, på en kvinna är det lättare att göra i färg och form. Men en man just en sån man som Eriksson. Det blir mycket mer cyniskt om han är precis korrekt. Det blir bra. Det blir helt okej, tycker jag. Då så, tack då. Ursäkta, får jag kanske ställa lite fråga? Nej, jag uttalar mig inte för tv. Tala med min advokat. De går framåt, man åker med. De har gått dörren för Eriksson som kliver i bilen. Och hur har du tänkt att han skulle säga sina repliker? Ja, det var ju dörren han kliver i bilen. Ja. Vad är det för scen ni ska statera i? Jag ska vara med som affärsman i den här serien. Och en av dem. Så det var 10-tal. Ingen meningen. Och din uppgift är likadan? Ja, den är likadan. Vi ska vara affärsmän som kommer antagligen till Ömans här nu. Hur ska ni bete er då? Vi har inte fått de instruktionerna ännu, men vi får se vad som händer. Går det åt mycket statister till varuhuset? Ja, det går åt jättemycket. Det är väl en budget på 110 stycken per block. Och ett block är då 3 avsnitt. Men den budgeten är sprängd varje gång i princip då, för att det beror ju på miljön. Nu har ju skrivit så otroligt stora miljöer hela tiden, så att det går åt väldigt mycket folk. Det är svårt det. Nu ska vi se, Roger skulle sitta i samma bil som Hanks och hur blir man statist i varuhuset? Ja, så har de skickat in uppgifter, eller också är det folk som jag haffar på stan. Eller har gått på andra register, på andra teatrar. Om det är speciella typer så får jag gå ut och söka dem helt enkelt. Varsågod, doktor. Varsågod, doktor. Varsågod, doktor. Det där, ja. Jag tätar till precis när jag kommer. Fasad, fast inte mycket mer. En kuliss som döljer åratal av vanvård. Bara följa mig till flygbussen. Sen klarar jag mig själv. Tänk att man alltid har så ont om tid. Nu ska du ha en riktigt skön semester. Och det här är väl en bra början, va?
En limousin. Vad skönt. Jag vet inte, skulle du behöva hålla på och böka med de där väskorna på bussar och sånt? Tack, älskling. Det är den raka vägen till Holland. Åh, vad skönt. Nutidskonflikter kan man ju prata om. Vi har haft den här med historien med Carlos och de här rasisterna då, som vi tyckte var angeläget att ta upp. Eftersom vi har invandrare med i serien. Och det kan man ju säga är en sån historia som har en direkt anknytning till verkligheten. Det kanske ligger lite nästan för nära verkligheten på ett sätt. Och sen har vi då också att Rickard och Ylva måste gå AIDS-testa sig. Och det var vi från början lite emot. Men samt nu tycker vi att vi är ganska nöjda. Vi tycker att det fungerar rätt så bra i historien. Det är inget konstigt att säga den tanken faller sig eftersom hon är för detta prostituerad. Och det är inget konstigt att säga att de går och testar sig och att det skulle kunna vara så att hon kanske har AIDS. Och då, det skulle ju drabba då inte bara Rickard utan även Jonas och i sin tur så vidare och så vidare. Alltihop det här, det är ditt fel. Ja. Du tycker det, va? Vet du varför jag kom hit? Nej. Därför att jag vill också testa mig om du är orolig. Kan du fatta det? Nej. Vilka möjligheter har skådespelarna att påverka sina karaktärer? Får du önskemål från dem ibland? Ja, skådespelarna är oftast de som är bäst på att tillvarata sina rollfigurer. Så om vi plötsligt låter en person säga någonting helt annat än vad det brukar, då är de här direkt. Eller på någon av oss. Ja, fortfarande på fri fot, tyvärr. Med mina 5 miljoner. Tack. Res dig tidigare så att det är där framme du säger. Fortfarande på fri fot. Förlåt, ja, ska vi backa det eller? Nej, nej. Bara kom ihåg det sättet. Fortfarande på fri fot, tyvärr. Jaha, med mina 5 miljoner. Där. Hon är här nu. Mm, ta in henne. Aina. Du står där bredvid. Det är en hel klas som är på. Aina. Gustav. Jag kunde inte hjälpa allt det här. Jag kräver att ni släpper henne. Jag hörde ett rykte för lite sedan om att Gustav Öhman eventuellt skulle vara den som mördar Josefsson. Och det reagerade jag väldigt starkt på. Så jag ringde upp både produktionsledaren och Ninni Mattiasson som har hand om skådespelare och frågade vad i hela friden de har hittat på. Ja, hur är det med Josefsson då? Fortfarande på fri fot. Tyvärr. Med mina 5 miljoner. Hon är här nu? Ja, ta in henne. Aj. Jag kunde inte hjälpa det här. Jag kräver att ni släpper henne. Det är många som har kritiserat just den här brottslinjen, att det är för mycket polisjakter eller vad det nu, att man sysselsätter sig för mycket. Men jag hör ju samma, lika många som tycker att det är spännande, så att vad ska man, vilka ska man lyssna på? Så här, vi kan ju bara egentligen göra det vi tycker är bra. Och jag kan ju säga att jag själv tycker att vissa linjer är mer intressanta än andra. Men vi gör det vi tror på är bra. Och det är det enda man kan gå på, tycker jag. I amerikanska serier så kan ju publiktrycket göra att vissa figurer måste komma tillbaks. Ja. Kan det bli så här också? Ja, vi har ju lite andra förhållanden här i Sverige. Men där är ju mycket pengar som styr vilka som ska vara med och inte. Men det är klart, vi har ju vissa som är väldigt förtjusta i, som vi gärna vill ska komma tillbaka om de vill eller har tid. Att folk slutar beror ju oftast på, ja, kan bero på att dels att de är trötta på det eller att de har andra engagemang på teater och så vidare. Va? Och det är klart, ibland blir vi ledsna när vi måste göra så med någon skådespelare. Men jag tror att det är svårt att göra till exempel Öhmans varuhus utan Margareta Öhman. Det tror jag skulle vara svårt att göra. Men det kanske går. Det vet man inte. Det är dig också. Ja. Om vi får låna pennor. Där ligger en penna. Att när han säger så här, jag skulle ändå vilja en kort redogörelse för familjen Öhmans ekonomiska situation i dagsläget. Det är ett förhör, så att du tar ner honom. Ja, ja. Det är ett förhör, eller? Du sitter liksom och har tagit en rast. Ja. Nej, jag vill bara passa på.
säger jag då. Ja. Det är väldigt komprimerat. Man har bara ett repetitionstillfälle på varje scen. Så man måste förbereda sig mentalt så där hemma mycket. Det här med att ni jobbar med flera avsnitt samtidigt, är det en för- eller nackdel? Ja, det är väl på sätt och vis en nackdel, därför att man måste då så här, pricka in de scener man och se var vilket avsnitt kommer någonstans. Men fördelen är att det är oftast inte så mycket väntetid. Det är så effektivt organiserat så att man behöver inte sitta och vänta hela dagarna, utan vet man att ja, man får en tid 14.05, gör man det och då gör man det. Jag vet inte om vi har träffats. Palmkriminalpolisen. Margareta Öhman. Jo, jag skulle vilja prata lite med dig. Ja, det gäller mordet. Ja, jag förstår det, men tyvärr. Jag kan nog inte hjälpa till med någonting. Men om jag har fattat saken rätt så äger inte familjen Öhman det här huset längre. Ja, det kan så vara, men... Jag talade faktiskt med en dam som har varit chef på ett av våra stora varuhus här i stan och på tidig stadion. Och frågade, är det verkligen möjligt att det förekommer så mycket intriger på ett varuhus i verkligheten? Och hon sa, det är så. Ja, min son ställer tyvärr inte heller upp i den här så kallade ledningsgruppen. Nej, det är korrekt, det stämmer. Så mycket bitterhet? Det har ingenting med bitterhet att göra. Stolthet. Dramaturgi, det är läran om hur man bygger upp spänning. Hur man bygger upp dramatik, så att säga. En berättelse. Jag tror man måste sikta in sig på en väldigt viktig sak. Det är att man gör dramatik och konflikter som människorna som tittar känner igen, som de kan identifiera sig med. För att om man har bara en ytlig dramatik med biljakter och svartmuskiga bovar och hjältar med vita hattar och renrakade och sådär, va? Så det fungerar ett tag, va? Det finns ett slags mekanik i det, va? Men det gör att man tröttnar efter en stund. Så ska man göra en Ska man verkligen nå en stor publik, så tror jag man ska berätta om problem som den publiken möter i sin vardag. Och naturligtvis berätta det på ett intressant och spännande sätt. Och nu menar jag inte spännande i meningen biljakt eller sånt, utan spännande på det sättet att undra hur den människan kommer att välja i det här momentet. Hur ska hon eller han göra här? Och så staplar man så att säga problemen för den människan och så väljer människan. Och publiken som då känner igen problematiken, de kan så att säga använda det de har sett genom att de talar med familjen eller med arbetskamraterna om det de har sett. Va? Och på det sättet så blir det en slags terapeutisk effekt. Man tittar på serien och läser lite grann om sig själv medan man tittar. Va? Jag älskade det en gång i tiden. Jag har faktiskt det. Det är obegripligt än. Jag älskar den ändå. Det står åtminstone jag för fortfarande. Varför fortsätter du att förstöra mitt liv? Jag kan inte få vilken man du väljer. Ska du ta dem för mig vem jag ska leva ihop med nu också? Då har du faktiskt ingen rätt att lägga dig. Jo, det har jag. Vi har två barn. Du tänker bara på dig själv. Det unika med varuhuset är ju då kanske inte bara själva berättartekniken, utan det är också produktionssättet. Ja, och det har vi helt enkelt tvingat oss till. Va? Det var ju så att säga ett beslut som togs när man märkte att ja, man tyckte vi producerade inte tillräckligt rationellt om man då tittade jämfört med utländska tv-bolag. Va? Så då bestämde man att man skulle höja takten, och det gör väl till att börja med att man så att säga, kanske inte hinner med kvaliteten i alla svängar. Va? Men jag tror också att vi, och det märks redan, alltså alla som jobbar med det här läser snabbt tekniken, och det visar att man kan jobba ganska snabbt. Det finns ju en smärtgräns där man liksom märker att nu
tappar vi alldeles för mycket kvalitet. Men här har man då ökat inspelningstakten till 3-4 gånger den normala när man spelar in en tv-pjäs. Nej, det går inte. Jävla snabbt alltså. Ja. Ja. Det tar hennes hand. Låt det ta tid. Ja, jag visste. Alltså grejen är att i början säljer du in honom för att han ska ta det där jobbet. Men sen vänder då Ylva här uppe. Men han har inga problem med att man gör så länge. Va? Det är inte. Nej. Det är inga problem. Så att sitter kvar där här är klart. Ja, bra. Byt plats en gång och se. Det känns fel. Nej, det känns mycket bättre. Ja. Sitter du så, profil? Ska jag sitta, Rolf? Sitter jag så då? För det här är så fjolligt. Liksom. Förut när vi snackade så spelade du bara bort med henne. Titta gärna så och så. Ska jag stå där tillsammans? Kommer du inte ihåg det? Du, ja, det kommer jag ihåg. Vad sitter du här, ser jag? Det är hit vi har strävat hela tiden. Då ska jag ta positioner för en tagning. Är vi klara på golvet? Bra, då begär vi en bandsak. Bandet går. Varsågod. Ja, men du måste ta jobbet, det är ju en jättechans. Jag vill inte gå mot pappa. Sista avsnittet som vi har planerat är avsnitt 60. Ja, hur skulle det bli när Mer vet inte jag. Och jag tycker aldrig man ska avsluta en serie egentligen, utan man ska alltid ha en känsla av att de här kommer att gå bra för. De här vet man inte. Och de här kanske går fullständigt åt peppan för dem. Men att man inte avslutar alla historier. Jag tycker aldrig att det finns inget slut på livet. Va? Det finns slut på vissa historier. Ja, de skilde sig i alla fall. Eller de gifte sig i alla fall. Det var ju kul. Men att man håller det öppet. Jag tycker man ska göra det även om man har bestämt sig för att aldrig göra varuhuset mer. Men jag tror inte man riktigt har bestämt sig för det. Men... det är så självklart att vi ska hålla ihop, du och jag. Bra. Läs synopsisen. Nu är hemligheten här. Det här var för det inte. Jag satt för att...